98. 98. 98. Double connectors. Dubbel konjunktion. Dubbel konjunktion. The journey was beautiful, but too tiring. Resan var trevlig, men för ansträngande. Resan var trevlig, men för ansträngande. The train was on time, but too full. Tåget var punktligt, men för fullt. Tåget var punktligt, men för fullt. The hotel was comfortable, but too expensive. Hotellet var trevligt, men för dyrt. Hotellet var trevligt, men för dyrt. He'll take either the bus or the train. Han tar endera bussen eller tåget. Han tar endera bussen eller tåget. He'll come either this evening or tomorrow morning. Han kommer antingen ikväll eller imorgon bitti. Han kommer antingen ikväll eller imorgon bitti. He's going to stay either with us or in the hotel. Han bor antingen hos oss eller på hotell. Han bor antingen hos oss eller på hotell. She speaks Spanish as well as English. Hon talar såväl spanska som engelska. Hon talar såväl spanska som engelska. She has lived in Madrid as well as in London. Hon har bott såväl i Madrid som i London. Hon har bott såväl i Madrid som i London. She knows Spain as well as England. Hon känner såväl Spanien som England. Hon känner såväl Spanien som England. He is not only stupid, but also lazy. Han är inte bara dum, utan även lat. Hon är inte bara dum, utan även lat. She is not only pretty, but also intelligent. Hon är inte bara vacker, utan även intelligent. Hon är inte bara vacker, utan även intelligent. She speaks not only German, but also French. Hon talar inte bara tyska, utan även franska. Hon talar inte bara tyska, utan även franska. I can neither play the piano nor the guitar. Jag kan varken spela piano eller gitarr. Jag kan varken spela piano eller gitarr. I can neither waltz nor do the samba. Jag kan varken dansa vals eller samba. Jag kan varken dansa vals eller samba. I like neither opera nor ballet. Jag tycker varken om ballett eller opera. Jag tycker varken om ballett eller opera. The faster you work, the earlier you will be finished. Ju snabbare du arbetar, desto tidigare blir du färdig. Ju snabbare du arbetar, desto tidigare blir du färdig. The earlier you come, the earlier you can go. Ju tidigare du kommer, desto tidigare kan du gå. Ju tidigare du kommer, desto tidigare kan du gå. The older one gets,
the more complacent one gets. Ju äldre man blir, desto bekvämare blir man. Ju äldre man blir, desto bekvämare blir man. Please go to www.50languages.com to download the latest version.